Ni har väl som alla andra eh, hört vem som blev Nobelpristagare. Har ni, har ni sett eh, återstånden av dagen? Inte mm. jag. Filmen? Mm. Åtta Oscars fick mm. den på sin tid. Den var fantastisk. Den kom ut 1989 och i Sverige 1990. faktiskt. Och, eh, det här är ju intressant, för nu kommer den ju tryckas upp. och där är ni. Och nu ska jag berätta att han heter Kausuo Ishiguro. Och han är född i Japan, men han är en brittisk författare. Och vi kan bara titta på lite bilder från den här legendariska filmen där Anthony Hopkins fick en Oscar och Emma Thompson en annan. Jag tror vi har några bilder. där ser ni ser honom den skådespelare som har lyckats ta många fler Oscars. Tror i alla fall. Vi bad en skådespelare, nämligen Samuel Fröler, läsa några rader ur den här romanen, som väldigt många människor ändå känner till. på ett eller annat sätt. Och det här handlar ju om en battler på 30-talet i England. Han heter Stevens. och han spelas alltså av... alltså i filmen av Anthony Hopkins. Och han visade aldrig några känslor. Och när den nya hushållerskan miss Kenton dyker upp då sätts han helt ur spel. Och det här är när de två möts. Samuel Fröler läser. Jag minns att jag blev lite störd när miss Kenton öppnade dörren och steg in innan jag hade vetat att göra det. Hon kom in med en stor vas med blommor i handen och sa det leende jag tänkte att de här skulle lysa upp i ett rum, en aning, mr Stevens. Förlåt, mig, miss Kenton. Det verkar onödigt att det ska vara så kallt och mörkt här inne. Och se när solen lyser så glatt Jag tänkte att de här skulle göra lite gladare. Det var mycket vänligt av er. Miss Kenton. Ja, men Det är synd att det inte kommer in mer solsken här. Väggarna verkar ju till och med lite fuktiga. eller hur? Jag återgick till mina regenskaper och sa det. det är nog bara kondensation, skulle jag tro. Hon ställde ner vasen på ett bord, framför mig, sneglade sedan runt i mitt rum och sa igen:" Om ni vill så tar jag gärna in fler blommor till er. Snälla, Mrs. Kenton. Jag uppskattar verkligen eh, er vänlighet, men det här är ingen nöjeslokal. Jag föredrar att distraheras så lite som möjligt." Men det finns väl ingen anledning att hålla rummet så här kallt och färglöst? Det passar mig utmärkt fram tills nu. Tack. Även om jag uppskattar tanken. Tack så mycket ur återstoden av dagen. Och akademins motivering som i romaner med stark känslomässig verkan har blottat avgrunden under vår skenbara hemhörighet i världen. Så lät motiveringen. Och nu är det i alla fall förlaget Bonnier som är väldigt glada över den här, det här priset, för det är så det är. Alla sitter och väntar. Gå hem och läs och ha en trevlig helg. Och